Avdelning julhälsning. Verkställ! God jul och gott nytt år! En riktigt god jul! Är vi live nu? Ja. Men, oh, är det live? Ja, nu är det live! Nej! Det här är så här live! Wow! Nu är vi på live! Ja, god jul! Jävlar! God jul får vi önska då! Och vi ska bara säga god jul! God jul! God jul! Da! En riktigt god jul och ett gott nytt år! Ha det gott! God jul och gott nytt år och ät inget kött! Riktigt god jul! Vad gott nytt år!